Hur mycket man ska spara beror naturligtvis på hur mycket man kan och hur mycket man vill spara. Men en bra tumregel brukar vara ungefär 10% av lönen. Om du får ut 15 000 kronor varje månad så innebär det alltså 1500 kronor. Sen finns det naturligtvis perioder när man har möjlighet att spara mer eller mindre. Ett bra sätt att planera för att börja spara är att först föra kassabok en månad. Skriv ner alla dina utgifter, stora som små, och kontrollera sen vart pengarna tar vägen. När du har koll på dina utgifter så gäller det att hitta saker som du kan spara in på. Det kan vara de här dagliga småutgifterna som kaffe eller smågodis som blir stora pengar i slutändan. Men det kanske också kan vara en prenumeration på en tidning som du inte läser. Eller också kan du kanske byta elabonnemang och spara en del pengar. Målet är att lägga grunden till ett bra sparande. Och tänk på att en eller 200 lappar, det är också mycket bättre än ingenting alls.